Ska du göra något roligt här i jul? Jag ska bara fira med min familj och min flickvän. Och hennes familj. Så det blir båda familjerna ihop så? Nej, utan den ena familjen 24, andra 25. Vad skulle du annars säga är det viktigaste att göra under juletiderna? Hjälpa flyktingar och så gott du kan egentligen, med alla medel. Har du någon hälsning vad du tycker att svenska folket borde göra för att hjälpa till? Ja, organisera. Vi måste organisera oss och... För det är så här, det handlar ju också om att det är inte makten uppifrån som kommer hjälpa egentligen. Det är vi som måste organisera oss. Olika Refugees Welcome bland annat. Det finns massa olika organisationer som man kan stödja och vara med i. Det är det bästa du kan göra den här julen. Absolut bästa. Köp inga julklappar. Jättebra, tack så jättemycket.